och välkomna till Skylands. Oh, din röst skär i mina öron. Ja, det är... Oj. Dinosaurieljud. Det där var som någon riktig så här Jurassic Park-ljud var det. Ja, det var inte riktigt meningen. Ja. Ja. Eller någon poltergeist av något slag. Usch. Vi ska leta diamanter. Ja då! Tror du att vi hittar några? Det tror jag att vi gör. Ja. Kommer du ihåg den här lilla... Ja, det bör du väl komma ihåg. Historien? Nej. Den här ön som jag sa såg ut som att det skulle kunna vara en swamp. Ja. Undrar om jag ska ta mig ditåt, för jag vet inte om några diamanter här i krokarna faktiskt. Fast det vet jag. Ja, men det går till dem du vet om då. Du går ju dit. Va? Nej. Men jag vet ju inte om några, säger jag ju. Nej, fast du går ju dit. Dit du inte vet om dem. Ja, men det är ju omedvetet. Yes. Är det där borta den verkligen? Really? Ja, jag ser den. Jag ser den inte. Nej, jag ser typ 5-6 block. Jaha. Den är här borta. Och det är diamanter där alltså, säger du? Det är Hur många behövde du, vet du då? Är det emeralder eller är det diamanter? Nu vart jag väldigt osäker. Ja, emeralder har jag sett här i krokarna. Ja, men det har jag sett på många ställen. Men är det här emeralder eller diamanter? Det vet jag inte. Nej. Vi behövde en stack diamanter totalt för att köpa en varsin elytra av den där trade-gubben i Nether. Som vi låste upp i förra avsnittet. Ja, just precis. Exakt. Hon kostar 32 diamanter stycket. Och jag vill jättegärna ha elytra. Ägg. Fan, den där ön såg rätt stor ut. Det var inte swamp. Nähe. Det var roofed forest. I see. Jag måste hämta facklar, för det glömde jag att ta med mig. Ja, det går åt till brobryggandet. Breja, klockan ringer Freja. Kan inte du säga till mig nästa gång klockan blir Freja? Snälla. I will. Vad gjorde du med din gröt? Vad gjorde du med din gröt? Gröt var det väl? Ja, det var det. Ja. It's true. It's true. Yes, sure. Vad tror vi kan vara på den här ön? Och kan det vara, det ser ut som att den är rätt stor i alla fall. Kan det vara diamant? Kan det vara en nyckel där? Det vet jag inte. Men det kan det vara. Det är inte typ 8 shoppar någonting. Fråga kolon, varför har vi inte gjort någonting med mobfarmen? Eller mobbspånen? Det ska du väl inte fråga mig om? Nej, det ska jag inte. Du får fråga någon annan, jag vet faktiskt inte. Nej. Du menar Wither? Ja, eller zombianen här, eller vad som. Eller skelettet. Eller skelettet. Jag vet inte varför du har gjort någonting med någon. Vi har inte behövt. Nej, för att nu har vi en mobfarm. Ja. Ja, visst. Vi ska väl döda en Wither. Boss. This is true. Så att vi behöver ju... Tror du att de tar skada av vatten? Ska vi se ifall det är diamanter eller ifall det är emeralder. Vad tror du? Ah! Va? Diamonds! Vänta, det är ett hus här. Jaha. Törs jag öppna dörren eller är det en... Trap chest. Vad är det? It's a trap chest. Nej, det var ingenting här inne. Det är en cauldron med vatten i. Ja, men då är det typ en hutt. En witch hut. Ja, fast det är ju fortfarande roofed. Mm-hmm. Och sen ligger det en liten hög här med logs som har vad heter det? Rails över. Nu höll jag på att hoppa. Jag tror att det finns en nyckel här någonstans. Den här ön känns speciell. Ska vi visa på att den är i mitten här i. Hoppas den inte är det bara. Ja, men det låter precis som att du har varit inne och kollat om det är nyckeln eller inte. Ja, precis. Men den var inte där som tur var. Ja, vilken tur. Ja, det var faktiskt skönt. Ja. Oh, men här är nog mer. Det är nog mer här. Men, jag hittade emot en vullö här. Där skulle det kunna vara. Så en nyckel som man kan trade till sig massa ull. Faktiskt.
Ett trasigt anvil. Vad ska vi med ull till i och för sig? I don't know. Nej. Hallå, är det någonting bakom? Hallå, hallå, där köper blåbär. Men det känns som att det är en nyckel här någonstans. Mm. But where? Den här ön var alldeles för speciell. Med du får liksom... sluta säga att det känns som att det är nycklar, för att det låter bara som att du vet att det är en nyckel. Ja, men den här ön ser inte alls likadan ut som de andra. Det här är ju byggt på. Aha. Det var en liten stuga och sen bakom det var det nog typ, ska du föreställa någon liten shed av något slag med en workbench och ett anvil. Och sen den där lilla högen med logs här. Hampshed? Nej, det... Oj! Oj, ja. Oj, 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 oj! Vad hände? På den här lilla vollön, jag hittade 2 stycken sheep-ägg. Okej. Okay. Det är ju skitbra, så då kan vi få dem närmare vårt hem. Det var betydligt trevligare än en nyckel som vi kan trada. Ja. En sheep, 2 sheep-ägg och en sax och 2 seeds. Vad konstig den här ön va? Ja, du har sagt det nu. Ja, men det, jag grävde mig ner. Det är logs och löv nere i marken här. Det är det. Det var konstigt. Ja, alltså, jag vet hur konstigt det var. Ja, tell me all about it, please. Please. Det var guld och järn här också. Oj. Kan vi hitta dia? Nej. Nej. Nej, det... Ja, men skoj. En nyckel, eller? Nej, jag... När jag sa det så tog jag bort ett block och bakom det var en diamant. Åh, jag fick 4 stycken! Fuskar du? Fuskar du? Jag tar bort en järn och säger, kan man hitta diamant? Och så är det järn, eller diamant under järnen. Fast, åh, där var den till. Det fick jag. Nu har jag 6 stycken! Men jag hittar fortfarande ingen nyckloss. Skit i nycklarna, den behöver nycklar. Ja, men jag det är ju... Jag fick bara en. Jag vet ju inte vad det är kvar som man kan få tag på. I trade... Tradeväg. Trade-commanden. Ja, vad kan man trada sig till mer som är intressant? Jag sätter ut den här kistan igen och lägger ner allt skit så jag inte går och dör med det. Det lät som en bra idé. Jag tror fortfarande är nyckel här, men jag kan inte leta mer för det. Jag kommer inte hitta den ändå. Nej, gör inte det. Leta inte mer efter nycklarna. Helt onödigt. Helt onödigt. Ja, du vill få låta så, ja. Leta efter diamanter istället. Det var det vårt uppdrag var idag. Jag hittar 7. Hur många är du? Snart mer än dig. Ja, jag har 7. Men hur många behövde vi? Jag tror jag ska gå hem med dem här nu. Faktiskt. Gör det. Ja. Gör det. Det är en guldö, den lär det väl inte vara något på. Fast, vänta nu. Nu tittar det... Fast, jag måste gå tillbaka. Jag bygger med ull nu, för att jag kan. Okej. Med ull? Ja. Ja! Det är slut på... Jag har slut på träblocken så ofta. Jag bygger med ull nu. Okej. Det är en liten ö... En liten gräsö och sen ser jag emerald, guld och det där är också emerald tror jag. Ja, det är det. Och det där är uppe i hörnet där är gravel och eventuellt järn. Ja. Vi kan ju trada till oss diamanter med järn. Ja. Ja. 8 mot 1 tror jag det var. 8 va? Eller om det var 16 till och med. Nej, kanske 8. Jag tänkte ifall du skulle fatta så här 1 eller 2. Så kan vi trada till oss de sista. Men jag tror vi hade 50 diamanter någonting. Det vet jag att vi hade. 52 va? Något där. Nu blir natt. Nej. 100% att du går på en väg som du inte har lyst upp än. Jajamän. Du gör det va? Jajamän. Det gör du jämt! Jajamän. Har du... Är du hemma? Jag är så gott som. Skynda dig hem. Ja, jag springhoppar här, vet du. Skynda dig. Som en idi. Jag kommer då. Jag har lagt mig i din säng. Då spånar jag ut här. Ja, spånar ut med dig. Så, nu är det mera. Vad trevligt. Ska vi se, hur många disar har vi? Vi har 64 plus 1. Oh my shitting god. Oj. Oj, satt.
Oj då. Oj va. Oj. Jag har tradeat till mig sand här, by the way, med kaktusar. Och jag har byggt på 4 stackar till och nu har jag smält 4 till. Alltså, någon gång ska den bli färdig. Ja, ja. Färdig, inbyggd. Ja då. Vart... Ska man gå bort till den där lilla... Lilla, ja, ja. Lilla rackaren... Gräsön. Du hittar väl någonting på någon... Ja, det var den lilla sandön du hittade en nyckel på. Ja då. Så det verkar ju kunna finnas på sådana små... Rökelsebarn. Random öar också. För att de här små öarna vet jag inte om jag har så jättestor lust att flyga till med en elytra. Du, det är en stor slime här. Ja, just det. Den, ja. Ja. Den... Den är superstor. Den skulle du kunna finnas en nyckel på. Vad är det för ljud? Hopp! Dog du nu? Hopp! Det hoppas jag inte, för jag har massa diesar här. Ja. Hopp! Hur många diesar sa du att du hade? Jag har lagt av med dem. Vi har 64 plus 1. Hur många diesar sa du att du fick på det stället? 7. 16. Ja, jag hittar 7. Whip it van, så länge han inte går och dör nu. Ja, det har vi inte sett än. Nu ska du inte säga för mycket. Nej. Ull brinner väl inte av facklor, för jag pass. Lägg av. Nej, jag skojar. Nej, det gjorde du inte alls det. Jo, det gjorde jag faktiskt. Jag har ju satt ut pass här nu. Ja. Börjar brinna snart. Det tror jag inte. jag kommer hemåt med 2 stycken ägg från... Du, kan inte du bygga ett ställe vi kan lägga fåren? Jag är bort vid Roofed Forest igen. Why? För att jag ska kika på den lilla gräsön här. Ah. Vi har då inte... planterar jag ut kipen här. Planterar du på det? På en ö här. Ja. Du hade väl en med en stackars liten gris i? Jajamän, det är där jag är. Ja. Det är här jag är, jo. Vattentemplet har vi inte varit vid, men det är ju ett ställe som man faktiskt kan flyga till med elytran, för jo. Den är lite lättare att landa på. Ja då, jo. Men hur mycket raketer kan vi göra, tro? Hey. Vi har ju inte jättemassa gunpowder. Jag kunde inte mata dem med sid. Kunde du inte? Jag försökte faktiskt. Åh, sid, så vi kan bara dem. Alltså, det är betydligt mycket längre till alla öar än vad det ser ut att vara. Det är därför vi ska köpa elytra, bro. Ja, jo. Vi kan göra lite raketer, ja. Ja, men... Hur mycket är det? Vi har 3 stackar dust gunpowder. Frågan är om man ska göra ettor eller treor. Ettor, för det är inte så långa avstånd där. Nej, då är det bättre att vi får fler raketer. Vad det jag också tänkte på, det är ju inte så här, alltså elytra wise är ju inte jättelångt. Jag vill hellre kunna flyga fler gånger här än många en långa sträckor, så att säga. Ja, precis. Jo, vi måste ha någon av... Ska vi testa och se ifall det funkar? Vad? Elytresarna. Men du, innan du... Ja. Kan vi sätta på varsin mending på dem? Du har bara en mending kvar. Jag har ju fiskat i natt. Jag kan kolla ifall du har fått en mending i natt. Ja, det var ju inte supertomt i lådan när jag började. Det du menar så, ja. Ja, så jag vet inte hur mycket som fick plats. Ah. Det är en kista här i alla fall. Jag kollar. Jag på kollar så typ. Ja, det är en kista här på ön. Vad bra. Ja, det vet vi inte än. Nej, fan, det var för fullt. Nej, det är vargar på den här. Ja, ah, nice. Men en grej var att man skulle hitta alla djur. Ja, men du fick ingen mending. För att du tömde inte kisterna först. Ja. Ah. Idiot. Vad är det här? Trap? Nej. Vad har vi här? Spawn wolf, name tags, ben, rotten flesh. Nu köper jag... Alltså. Japp. Ifall vi... Vad sa du? Spawn? Spawn vadå wolf. Spawn? Spånägg. 4 spånägg till vargar. Ah, nice. Ja. Ska vi sätta ner ett par nere på ön? Nej, det behöver vi inte. Men vi skulle kunna ha dem i mobfarmen. Ja, men ja, lite så. Och sen Ocelotto när vi hittar det någon gång. What? Men jag har inte sett några, vad jag kommer ihåg. Ocelot. Jag har ingen minne av att jag sett någon. Jag måste nästan springa bort till djungeln och titta, men jag tror inte det är någon där. Nej, jag tror inte jag.
För jag skulle vilja ha det i farmen. Den skulle bli så sjukt mycket mer effektiv då. Vart ska man sätta det då? Bara något block utanför. Sätter fast dem i minecart. Ja, så att de springer därifrån. Mobsen, ja. Ja, vilka är som är rädda för vargar då? Skelett. Ocelot är ju creeper. Mm. Och sen kan vi ta en villager någonstans så att zombiesarna dras till den. Precis. Då det blir så äckligt mycket snabbare då. Plus att då, de mobsen kommer ju knuffa spindlarna, häxorna och endermensen. När de ska springa och gå därifrån. Så att det blir skillnad. Men vi skulle behöva ett system som plockar upp grejerna där nere. Vi skulle behöva sätta ut lite... Alltså, skulle vi få så sjukt mycket järn så kan vi bara fylla golvet med hoppers. Ja, men lite så. Men var skulle vi få så sjukt mycket järn ifrån? Ja, charcoal. Ja, det kommer ju två. Däremot så kan vi börja med att fylla golvet med typ så här... 5 hoppers, eller 4 hoppers så att de sitter i så här varannat block eller någonting. Ja. När de hoppar, där de ramlar ner. Precis där de ramlar ner typ. Ja, ja i liksom i mellan där. Ja. Ja. Jo, det kan man göra, absolut. Jag vet inte hur mycket järn vi har, jag kan kika. 13. Ja, det gör. Ja. Det var inte så många. Jag la ju visserligen några i ugnen här. Ja, 5. Det var inte så många. Fast de hade inte smält den. Fast ja. Jag tar till diamanter och tänker hämta min köpte med en litra. Ja, jag hänger på. Ska bara lägga om lite shits. Shits and things. Shits and things. Ja, mending hade varit trevligt på litran faktiskt. Ja då. Men jag kan väl fiska en till natt. Ja, du valde att lägga den mändingen du fick häromdagen till något helt annat. Yxan, och det är jag glad för den lagade jag helt nu när jag fiskade. Jag har tagit en litra, för jag har tagit en litra. Du får flytta på det. Ja. För jag har tagit en litra. Litra! Äter du fisk? Hur fan vad vi är bra. Äter du fisk? Ja. Oj, nu kastar du fisk på mig. Ja. Nu, vänta nu, uppdaterade du ditt game mode? Det är jag ganska så säker på att jag gjorde. För det stod för mig, så jag tänkte ifall det blev för mig istället för dig. Vi testar igen. Papper. Jag hade redan uppdaterat, japp. Se till att du sätter på dig skit också innan du hoppar ut. Ja, kanske. Jag gjorde det direkt. Ja, vi faktiskt... Har ju varit med, men jag inte har gjort det så att... Det har du gjort, ja. Nu har jag gjort papper här. Det var Unbreaking man ville ha på den också, va? Ja. Det vill man. Unbreaking 3-pack. Vänta nu. Det kan ju du sätta på. Tror du var 3 papper man skulle ha, men det var ju bara 1. Ja. Så, här får du papper. Pup. Tack. Jag har ingen Unbreaking. Jag kan fixa. Har vi det? Kanske. Kanske. Vänta lite. För det hade ju hjälpt i alla fall en del. Hur många durability är det? Det är inte många, va? Very well. Vad hade jag på den här då? Massor med thorns. Ja, men snälla då. Har du tittat i fiskelödderna? Jag tittar där nu faktiskt. Ja, men här uppe. Där, va? Nej. Nej. Inte en bok. Men ja, såklart har jag tittat där. Det var ju det jag tittade först. Men finns det, har du tagit ur böcker eller vart inga böcker? Jag tog ur böckerna såklart. Ja. Du, det fanns ingen Unbreaking här. Gjorde du inte? Du får ta den här. Ja, men aha. Ja, men eftersom jag har mending på min så... Ja, du tänker inte så. Yes. Ja. Ja, för fan vad tråkigt det vore att bara flyga iväg och sen... Hepp! Där gick den sönder mitt i farten. Papperna då? Ja, ligger i löddan där då. Ligger 3 levlar. Löddan, ligger den lite i löddan. Nu jäklar. Nu blir det natt. Ja, det gör fasen. Ja, men då sover vi och sen måste vi ju testa dem ett varv. Hur många stacks med rockets gjorde du? 3.
Det blir ju tre. Av ett recept. Jag gjorde ett där. Onesies. Kan vi sova nu? Så där. Kan vi sova nu? Nej. Bang. Hopp. Hopp. Det gick visst. Det gjorde jag. Nu ska jag inte hoppa rätt ut för stupet. Utan jag ska har fått paket typ på posten. Så... Det har du, ja. Du, innan du landar för hårt. Ja, jo. Jag har inte Feather-falling. Nej. Har jag inte. Det ska jag fixa på mina skor innan jag åker upp. Är det här för öde? Är det... Lapisö? Feather-falling är 4 som är nästa. Ja. Ska vi se. Har vi någon Feather-falling? Vad har vi här? Jag vet inte. Värsta dungeon-grejer med custom mobs och grejer. Där tänker inte jag vara just nu. Oj, var inte det man skulle ta och klara av som achievement? Jo, det stod den där som vi klarade först. Vad hette den? Mineshaft, bla bla bla. Och det där var nog borg. Borg. Hör du min beatbox här? Borg. Här är en häst. Två hästar. Här är en liten sån här svampö. Jag visste att jag hade sett en svampö. Den var vid djungeln. Typ. Bra där. Men... Nej, men för fuck sick. Irrit. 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 Varför? Vad gjorde du nu? Jag gjorde ett par byxor. What? Jag gjorde ett par skor. Not panties. Skor. Vad är det här för onödig ö? Det finns inga onödiga öar. Det finns bara mindre. Här var ju för fan Feather-falling 4. Ja, det har vi nog. Oh shit. Ha, upp, nu ska upp, vi se på jag. Ah! Dör inte nu. Jag höll på att drunkna. Finns det seriöst ingen kista här? Jag flyger! Jag är nästan där. Jag flyger. Vart är det någonstans? Bakom djungelön var jag att titta på... Jag ska försöka landa på en liten här. Vad tittar jag på? Swamp. Ja. Men jag, jag såg ingen kista där. Känns är det jätte... en liten swamp? Det liksom fanns ingenting där. Det var jättekonstigt. Här är jag. Här är jag. Ja, jag ser inte dig. Jag är på mushroomen. Ja, finns det något där? Jag landade aldrig där. Vad är det här då? I do not know. Jag vågar inte... Det är ett huvud här! Är det? Takes it! G.D. Christie's head. G.D. Christie. Du, här är en... Är det här kobbel? Ja, det där är kobbel. Vi ska se om det här var en av de huvudarna vi skulle hitta. Ja, men... Jag har ju din achievement här. Ska vi se här. Ja, men det stod väl inte. Jo, det står find four people players heads. The Toby. Den har vi ju, den kan ju trada till oss. Okej. Okay. Mm. I end gubben där. Ja. The Toby's head, där det gröna huvudet. Ja. Sen G.D. Christie's head. Okej. Okay. Ja. Det är en, och så var det två vänner. I alla fall. Ja. I alla fall. Jag är på en gravelö här. Den är gjord nice. Bara av gravel. Och sen kobbel i botten, som tur var. Jag trodde det var en nyckel, men det var det inte. Endrods. Vadå, kan vi trada till oss då? Nej, jag fick två stycken endrods här under svamparna som är höger sönder. Ja, på där. Svampar på mushroomen här och så satt det headroads. Headroads! Endroads. Okej. Hoppa av, men vad användbart. Ja, med lite röv. Här är sista. Ja. Shit, röv. Kelseröv. Jag högg sönder den. Ska vi se vad jag fick. En mushroom ägg. En mushroom. Och här kan jag landa på den där, tror jag. Det är en liten ensam kista jättelångt upp i luften här. Gör inte det. Men jag försöker. Jag missar det, men jag försöker. Problemet är väl att om man landar... Kan man starta flyga om man ramlar av igen? Det kan man, va?
Ja, ja. Ja, jag är lite osäker på det bara. Det var Spån Ocelot! Ja! Fyra stycken och fyra name tags. Oh my god, då sätter vi två stycken på en sida av... Vad smidigt med spånägg. Väldigt, och samma med vargarna ju. Ja, absolut. Väldigt smidigt. Fast inte här, nu jäklar. Min Elytra har tagit smidigt. 33 damage av 432. Det måste fiska. Så Fisher-Rooney. Fiska fram en bok, mendingbok. Men det får jag göra i natt, för att nu är det slut för idag. Det är det faktiskt. Det är det. Det gick bra. Tack för att ni har tittat. Mycket smidigare nu. På skärmen just nu ser ni två ikoner uppe i hörnen. Klicka på dem och prenumerera på våra kanaler. Och så finns det en liten video där ni kan kika in ifall ni känner för det. Så kommer vi att höra simmaron. Hej då.